Klassiskt, väldigt enkelt och supergott. Vi ska tillaga lite röding med en härlig hollandaisesås och sparris på fyren. Kanske blir lite ramslök i hollandaisen och lite god dill över också. Jag ska börja med hollandaisesåsen. 3 stycken äggulor och lite pressad citron. Sen ska det här vispas på lite lägre temperatur tills det blir krämigt. Klassiskt vis brukar man använda vattenbad för att det inte ska bli för hög temperatur. Men håller vi den lite ute på kanten på fyren så blir det alldeles lagom. Nu när äggulan och citronen börjar tjocknat lite så ska jag snart tillsätta det skirade smöret. Skickar in en sån här liten så att den här inte ska gå brinna på vidare. Fortsätter vispa en liten stund. Sen ska jag förbereda fyren så det blir riktigt, riktigt hett på ena kanten där jag ska steka rödingen. Så den här får vila lite. Ska jag flytta på lite vedklabbar. Och jag sätter in dem här inunder så att jag får en jäkla bra temperatur. Här så att jag får maximal värme. Nu får vi en fantastisk temperatur här borta där vi ska köra rödingen. Så fortsätter jag med min hollandaise. Här är skirat smör och det kokade jag bara upp i kastrull på fyren. Och delade så jag får det klara, fina smöret. Så tillsätter jag smör bara sakta, sakta, bara droppvis. Och så vispa hela tiden. Ju mer smör jag tillsätter desto tjockare blir den. Tycker man att den blir för tjock så kan man späda med några droppar med ljummet vatten också. En nypa salt. Den satt vid första försöket. Då flyttar jag den lite där det är lite svalare temperatur men att den ändå håller sig ljummen. Så ska jag tillaga sparrisen och rödingen. Sparrisen ska jag bara råsteka här på hällen i lite god olivolja så man får en så här koncentrerad härlig smak. Den får bara mysa lite här. Sen kommer jag smaka av den med lite salt. Så här, sparrisen har fått mysa ett par minuter och är strax klar. Ska jag köra på rödingen och då kör jag den där allra, allra hetast här. Rödingen saltar jag på köttsidan och sen så kör vi på lite olja här. Lite flingsalt. Och så steker jag den på skinnsidan. Och varför jag steker på skinnsidan är för att jag inte vill ha någon uttorkning av fisken. Då skyddar skinnet och dessutom får man ett riktigt knaprigt fint skinn som är väldigt gott att äta. Vill man tillföra lite rökighet så kan man gå ner med lite enris eller rökspån eller någonting i fyren. Och det är så otroligt enkelt att tillaga fisk på fyren för det fastnar inte. Det kan vara lite svårare på ett grillgaller eller så. Nu börjar skinnet bli riktigt krispigt. Den här är snart färdigtillagad. Så snart kommer jag vända på den och bara ha den typ 30 sekunder på andra sidan. Sen är det dags att servera. Alltså kolla det här krispiga skinnet. Sådär. Härlig sparris. Härlig röding. Hollandaisen. Här är den strimlade ramslöken. Har man inte ramslök kan man ta lite gräslök eller någonting för att smaksätta den lite. Sparrisen. Nu kan vi bjussa på lite dill. Röding kan också få det. Lite mer salt. Och vi har en fantastisk måltid på en kvart.